Europa Linkrosal taxi till oss från Lisebergsparken. Det var verkligen länge sedan jag började på, men nu känner jag hade lust att köra igång. Så ni som inte har sett, men så ska ju de bygga ett nytt område, eller bygga om området här. Från Blomsterträdgården till Luna Park liksom. Ska det heta så. Då ska jag försöka göra en bra gissning på att hur jag ska göra. Sen om vi inte har 1 000 nya brudar ska jag ligga med en bra gissning av att den kommer ligga någonstans här, men kanske rent av vi kommer vara inne i Lisebergsbanan om stationen skulle vara typ någonstans här eller något. Vilket tror jag kan vi efter sen fundera på också att ta bort Flumride för tillfället. Den är ju gammal attraktions. Så där ser jag för att ta bort så för tillfället. Tror vi gör det, den ska ändå byggas om. Vi tar bort den. Det är lika bra att börja på nytt här. Tänker mig. Så det är problemet mindre, men jag kan bara göra så här. Så tillbaka. Alltså vi bara bygger om den, tar bort den där för tillfället. Bara så här. Kommer ändå göra om hela det här ändå i varje fall, så vill ändå ha någonting kvar om man ser. Så är tanken. Vara så. Så det är bara liksom börja röja. Ska ändå tagit bort. Ser lite tomt ut, men ja, that's life. Ja, men det här blir bra till att börja med. Det ska vi inte göra. Lättare att börja om så det ser snyggt ut. Eller bättre.
tänkte ge mig till marken lite bara. Jag tänkte ge mig till. Nej, då får jag vara så. Bygga om lite på spåren. Så där. Är det bra? Ja, det är bra. Det ser bra ut. Det blir bra vinkel det där.
kameravinkel liksom. Eller gå och fylla ut sen. Eller fylla upp. Försöker få lite naturligt på det. Det där kan bli schysst. Bara förbereda dig. Till det sen. Så vi gör om den här med. Testa det.
Men så har man jo rett, va? Testa på att Luna-stationen ska vara här. Det kan vi testa med. Jag hamnar en jäkligt lågt ner, men det... Inte nöjd med placeringen, alltså liksom andra berget. Sätt den där så länge. Lite klopot. För den här vägen är det som stör. Eller?
Får tankarna dra ner den här sen. Tror jag. Nu ska jag fixa en grej på options. Tänkte bort det autosave sparar. Det får vara så. Vi får sänka ner. Den här får vi göra om. Den här får vi dra in. This turn. Ska vara vinkel åt andra hållet. Så. Sätter den där på noll. De kommer rakt så. Ja, men så här någonting. Det kan bli bra.
smyger upp på berget lite grann. Låteceller. Det kan bli bättre. Det är rätt grad. En, två, tre, fyra, det borde räcka. Det räcker ju. Jag måste göra om den här hardshine-lånen, den är ju... Det är ju bara mest sämst. Får jag om den sen, så jag har gjort om den flera gånger i andra avsnitt. Det duger ju, nej. Då var det bara två. Så. Så det är perfekt. Så. Ja, det tar vi.
tar vi. Därför är det bra. Så där förberett. Ja, men så den ting då. Ja, det kan bli bra.
Så det blir lite mjukare ingång. Så där. Kommer det samma höjd. Lite mer har du tänkt att lägga aerospin här uppe. Vi tar från det högre. Lägga så tunn som möjligt. Ja, det är bra.
det blir bra det der, så. Det blir bra det där. Måste vara högre upp i alla fall.
Det blir bra. Och sen så ska jag flumra det också. Så går ju typ på tiden här. Och sen går den under och upp här. Då bygger om helt med alltså. Jag klarar inte till med stationen nu, hoppas jag. Hoppas inte det, tror jag klarar, men då. Laddar. Nej, jag klarar inte till mig bra. Den där ska ta bort. Det går mycket till det där. Det där snackar vi. Har vi mer space att jobba med? Så här bara.
Det begynner nok det der. Vänta, vi... Vilka blomster kan du ta först? Den här är fortfarande för stor. Återkommer den. Jag får ha lagt custom support här. Jag kommer inte ihåg vad jag gjorde. Så länge det var. Nu är det från mitt... Tänkte ha ett sånt där till turbo. Tänkte jag. Sen typ den där till Tempus. Det är det som har som passar. Den där typ till Turbo tror jag. Och den där kan funka alldeles utmärkt till Turbo på... Och på right screen bara till sen. Och sen kan vi ha den där till Tempus. Så får det bli. Och den.
ska vi ha. Ska bygga Ryskin till den där fästet där. Annars blir det bra. Där typ. Nu kommer en god vart. Upp där. Går så över under. Runt här och sen så upp här. Så går tillbaka. Tror jag bygger bra, tror jag. Helviktsbacken fick jag över till bra. Ska vi se. Börja med sätta ut där spintra, så får vi ta de andra hållen sen vi. Om vi ska ha en stor, om vi ska ha en. Eller om vi ska ha den lilla istället. Då ska den typ vara här. Typ här någonstans. Där. Ja, här kanske. Där så ska vi köra. Börja så här, tror jag. Och köp på 7. Eller nog. En cirkel, ja.
Nej, gick inte att kopiera. Tänkte att spara tid. Ladda spelet där. Typ två kvar eller något. Så, nu har vi fixat en nästan helt rund cykel. Då borde den här få plats där. Tar man den här. Ja, nästan på det fruga. Så där fluga. Sen så tar man den här. Och sen flyttar. Ska vi sätta den här på? Är det typ denna sats då? Ska man liksom göra så här. Varför hamnar den inte på samma? Det är märkligt, kolla, det skiljer ju bara med den här typen halv. Och var så då?
Så där då. Så där. Blir bättre i alla fall. Men det här kan bli bra. Lite synd att jag tar bort det här också. Gör det. Jag menar inte att jag skulle gå bort faktiskt.
ska jag ladda det här?
men någonting nästan så där. Och smurra till den lite bara. Nej, nu ser på. Där. Där har ni. Där har vi en perfekt trolltallor. Det blir bra det där, ja. Så nu är frågan här. Så det är någonting. Börja så länge. Jag ska bara gå ner till Flumride och fixa till det. Laddar igen. Så där. Hejdå.
här får vi justera. Perfekt. Så går den tillbaka och sen så här åker den ner. Det blir skönt att gå mer bättre i alla fall. Nu hoppar jag lite med den byggen, men det är så det får bli.
Kanske flytta den här lite. Om så plats med andra flumbrinerna. Fanns på det där. Ja, nu går den i marken. I know that. Svart och bort det där. Så det här blir perfekt. Så i det här fallet var en bra, väldigt bra början.
Går neråt lite hela tiden, men det får väl duga. Så, sen ska man gå, sen går den runt så här. Men det får duga liksom. Två båtar får bli. Riktig kapacitet, så det får bli. Kommer runt så här. Det blir bra. Får vi fråga om vi ska ta ett varv helt bara för att testa. Det blir lika bra, det var länge sedan. Det blir bra det här. Ja, nästan bra. Det ser ju bra ut från den här vinkeln, men här blir den ju... Sparar igen.
Det blir bra. Ska gå och flumra rakt över här. Och under. Sen ska vägen gå över den. Sen ska gå upp hit. Svänga där. Svänga där och sen så ner och så.
Nej, det här blir smart. Så. Nästan vi ska ha ett dropp till alltså här. Fluga, det här blir ju...
Och så var det ännu mindre den här. Nej, vi får bli i nästa avsnitt. Jag har fortfarande påbörjad. Parker måste få till den här sen där. Sen så går jag upp när vi belägrar den här. Blir den här höjden typ. Kan gå. Så jag önskar er på återseende så hörs vi i nästa video så ni får det bra. Det blir lite klapp här med emellan. Liksom, hoppas det var bra med bygget. Får ni se mina tankar sen. Nästa avsnitt så ni får det bra så länge. Tack och hej.